Ah, fy fan, det var nära. Åh, det här var en väldigt, väldigt dålig idé. Tjena, tjena. Hallå där. Är det du som ska lära mig att hoppa backhoppning? Stämmer bra det. Hej, Petro Nilsson Toraka. Trevligt, Jakob. Ja, det här är våran, det är så här vi lever, det här vi förvarar våra grejer, det här vi vallar skidor. Så det här är ingenting som förklarar liksom hur stäm, eller vad ska man säga, förhållandet för svensk backhoppning idag? Ja, men det här är inte ovanligt. Jag menar, vi var ju tillsammans med Norge från början på 1900-talet, största nationen i den här sporten. Men vad var det som hände? Många backar byggdes i trä, de har ruttnat, försvunnit. Sen har ju intresset svalnat och jag begriper ju inte varför, för det finns ju inget härligare än att flyga på ett par skidor. Sedan fått en stämpel, det var livsfarligt, vilket är helt fel. Det är inte mer farligt än någon annan idrott, snarare tvärtom. Det man ser är på TV, om man råkar visa någonting från en stor backa och gärna någon som har ramlat också dessutom. Ja, men det är skönt i alla fall, för då stillar du min oro lite grann, för jag var lite nervös när vi förstår det, det är okunskap. Du kommer att, jag tror, jag är nästan säker på att du kommer att ha ett annat ljud i skällan när du går härifrån. Du ska få en hjälm givetvis, det är obligatoriskt. Det är enda skyddet man har, och sen har man en hoppdräkt och ett par pjäxor som då ska passa till de här skidorna. Det är liksom det man har. Sen är balansen upp till dig om du har eller inte. Backhoppningen härstammar från Norge i början av 1800-talet och var en av bara 9 sporter i samband med första vinter-OS 1924. Första backhoppet 1808 sägs ha varit 9,5 meter, men idag hoppar man så långt som 250 meter från backar som är mellan 90 och 120 meter höga. Sverige vann tidigt mästerskapsmedaljer och slog världsrekord, men trots det så minskade sporten. På 80-talet fick backhoppningen dock en renässans när Janne Boklöv uppfann V-stilen och vann världskuppen. Idag finns det bara 7 klubbar i Sverige mellan 80 och 100 aktiva. Men med en stor satsning mot barn och unga hoppas backhoppningsförbundet att ändra på det. Nu återgår vi till hoppandet. Men nu ser man ju åtminstone ut som en backhoppare. Alltså det ser så bra ut. Det här är mina skidor. Det här är din utrustning idag, ja, där du ska ha på fötterna. 2,58 långa. Väldigt långa alltså. Ja, men det behövs. Du måste ha någonting som ger dig motstånd i luften så att kroppen hålls kvar så att du inte fortsätter rotera framåt. Du måste ha en bäryta. Ah. Flygplansvingar exempelvis. Okej. Okay. Flyger mycket bättre. Och ska vi börja hoppa direkt eller? Nej, utan vi börjar och tittar på din balans. Jag gör en bedömning. Och givetvis så ska du få känna på utrustningen. Ja. Och bli bekväm med utrustningen, det är det handlar om. Perfekt. Herregud. Bara det här är ju jobbigt nog. Men vikten ska alltid vara på hela foten. Ända tills du stannar där nere. Där ja, så drar du bara hälarna bakåt om det går. Det finns... Så där ja. Så har du glasögon också, glöm inte dem. Vad är det jag ska tänka på här nu? Ja. När du reser dig uppifrån bommen, då kommer du åka iväg. Så du reser dig försiktigt, låter dig glida iväg. Ja. Och tänk att du ska ha vikten på hela foten, hela vägen. Så ska man hoppa sen, då är det ju egentligen bara precis på hoppkanten och gör ett jämfotahopp. Sträcka på benen. Och ha dem sträckta ända tills du landar. Jag har sett att man gör så nämligen. Jag har sett att man... Åh! Gud, vad fin. Gud. Ut i knäna. Okej, men ska jag bara skicka iväg mig? Nej, du reser den försiktigt upp. Ja, då kör vi då. Då kör vi. Okej, då kör vi. Ja. Då kör vi. Ah, fy fan, det var jag nära. Åh. Oh. Kom igen då.
Okej. Måste ha varit i alla fall en 60 meter och 20,0 i poäng tror jag. Eller någonting sånt, jag vet inte. Hur såg det ut? Ja, jag är helt ärligt. Helt ärligt. Ja, det var jävligt mesigt hopp. Alltså backhoppning går ut på att man ska ha fart på hoppkanten. Jag flög inte riktigt, gjorde inte. Det gjorde inte, det lättade ju knappt från marken. Men jag måste säga att det som var väldigt bra det är att du gick ut på bommen, du släppte taget, du har provat backhoppning på riktigt. Och jag vet att det krävs rätt så mycket för det sitter i huvudet på den här sporten. Men hur lång tid tror du innan jag kan hoppa på den här då? Säg att du hoppar en 50-100 hopp i de här mindre backarna så kan du ta den ner i dem, absolut. Då har jag bara 98 hopp kvar nu då. Ja, precis. Det blir lika bra att vi börjar. Ja, det är bara fortsätta träna, jajamän, eller hur? Jajamän. Det är du får det låta så jävla enkelt. Ja, det är enkelt. Det är det att jag vill försöka få dig att tro att det är enkelt, för det är enkelt.